Hörrni, nu har vi haft ett seminarium om gastronomisk identitet här i Halmstad under en förmiddag. Och nu tänkte vi skulle försöka summera våra intryck. Ni har ju presenterat era specialområden. Vad kan vi när det gäller gastronomiska regioner i Sverige? Vad finns kunskapsläget? Vad har vi när det gäller speciella produkter? Den genomgång ni har gjort, du och Odd. Och sen... Vad smakar det? Det har du också pratat om. Tycker ni fick fram någonting? Är det någonting utav det? Vi kan börja kanske säga vad vi heter för de som sitter och tittar på det här. Håkan, du kan väl börja med att säga vad du heter, var du kommer från. Sen också, vad tycker du var den viktigaste du sa idag i din genomgång? Ja, Håkan Jönsson heter jag då, är etnolog. Finns på Lunds universitet, jobbar även för Smakjobb Skåne. Det viktigaste jag sa det är väl det här att det finns väldigt mycket kunskap samlat som är relevant för gastronomiska regioner. Men det finns ganska lite forskning direkt om gastronomiska regioner, framförallt inte vad gäller Sverige. Men vi har massor med tidigare forskning som man kan titta på med gastronomiska glasögon. Det var nog det viktigaste jag säger, att det finns alltså hur mycket som helst i både tidigare böcker men inte minst i arkiv, bibliotek, museer som förtjänar att ta sig en ny titt på med gastronomiska glasögon och inte med folkkultur eller bevarande glasögon eller varför man nu en gång samlar in dem. Spännande. Charlotte, vem är du och vad tycker du att det är viktigare utav det du sa idag? Charlotte Backman heter jag, finns på Hushållningssällskapet, har hemvist i Skara. Och jag tror att en viktig bit är det här med att spräcka administrativa gränser. När vi pratar om produkter, att de inte hör hemma i ett län eller landskap, utan att de har kanske mer en historisk koppling eller en produktionsmässig koppling till en viss region. Och att man kan våga prata om andra typer av geografiska områden. Det tror jag är viktigt, och det tror jag är liksom viktigt att ta med sig och ta till sig att ja, men här har vi en produkt som är jätteunik för det här kustområdet eller den här älvdalen eller insjön. Det handlar inte om administration och administrativa gränser, utan att det handlar om en annan indelning som kan bryta gränser. Och att det utgår mycket från producenterna. Och det pratade vi mycket om i våra grupper också, just behovet av samverkan, behovet av att knyta samman producenter. Och att det kan också skapa nytt. Magnus? Magnus. Vad var viktigast? Viktigast. Och vem är du? Magnus Westling heter jag. Har läst måltidsekologprogrammet och sen magister i måltidsvetenskap. Just nu är jag projektsekreterare och ansvarig för sensoriska bedömningar i Grythyttan. Jag tror att det viktigaste som jag fick utifrån den här dagen är att vi egentligen inte säger det här är den gastronomiska identiteten eller det här är en unik måltidsupplevelse, utan snarare börjar att ge verktyg eller låta de som arbetar med det här själva ska kunna medvetandegöra var de själva står och hur de kan kommunicera sina produkter. Det tror jag fick utifrån här. Jag tänker på det som du var inne på, Håkan, det här med att vi har tittat, vi pratade idag om den här pensionatstraditionen, man pratade om badtraditioner, hälsa. Och det är väldigt mycket, att där finns det väldigt mycket material, men väldigt lite utav det du säger, väldigt lite kring det gastronomiska. Ja. Tror du att börjar man grotta ner i de källorna som finns kring de här kulturerna, att vi skulle hitta intressanta trådar? Det är jag helt övertygad om. Det kan jag faktiskt lova. Därför att där är mycket att hämta där. Och jag tycker också det var spännande när vi pratade om det här med pensionatstraditioner och kopplingar till hälsa och så, för att vi får inte glömma bort det när vi pratar om gastronomisk region, att det bör gärna inkludera så mycket som möjligt av den mat vi faktiskt äter. Och väldigt mycket av den mat vi faktiskt äter vi liksom inte
vad ska man säga, som sällanmat, alltså som gastronomiska höjdpunkt, utan det är vardagsmaten också som man liksom inte får glömma bort. Och det är ju för övrigt en slagsida forskningen också, man har beforskat sällanmaten, festmaten, men väldigt sällan vardagsmaten. Så det är därför också man måste gråta ner sig i källorna. Men det här med pensionatstradition och sånt, jag tycker det var spännande med Halland. Här har man det, man har ett ganska hälsosamt landskap redan, man lever längst i landet. Men gå all in där och lyft in det gastronomiskt. Jag säger det att här har vi inga äldreboende, här har vi pensionat. Och med det är det som en pensionatskultur kopplat till mat och måltid. Jag tycker det, då har man ju liksom en viktig del mot en gastronomisk identitet som man inte alls bara förknippar med någon annan toppkrog som man väl nästan kan ha och mista om man ska vara ärlig. Utan det handlar ju om att bygga identiteten underifrån och genomsyra hela regionen, vilken den nu är, va? För den är inte alltid Halland. Men just när det gäller offentlig måltid så är den ju Halland, för det är ju en politiskt styrd del. Så därför tycker jag den biten var kul och viktig att ha med och också förankrad i historien. Och i den grupp som ni pratade, när du fick frågor kring det som om kunskapsläget här i, det var ju väldigt mest hallänningar i vårt seminarium, upplevde att det fanns ett kunskapsläge som, alltså, är man medveten om sin historia, är man liksom, är man, har man förståelse för sin var man befinner sig kunskapsmässigt? Ja, både och, va? För att det finns en kunskap liksom om historia, alltså om vissa grova drag så att säga, och det finns en och annan episod som det här med tröstningsgill och annat som drogs upp idag, va, som man definitivt kan och vet mycket om. Men igen, man har liksom inte, man har inte systematiserat det, därför att det är ingen som hittills fram till idag i Sverige har tänkt på just det här med gastronomisk identitet och gastronomisk region. Så att det blir lite, man har det men man får plocka fram det ur bakhuvudet, och det finns många som behöver hjälpa sig att systematisera den kunskap som faktiskt finns. Så det handlar väldigt mycket nu att börja liksom plocka fram det från den här oformulerade kunskapen som finns och göra den tillgänglig, formulerad och sen börja borra. Tillgänglig, ja, men också att knåda den, inte minst. Så knåda som en del av strategiska planer, konkret produktutveckling, konkreta politiska beslut och så vidare. Hela biten, så upp med den och sen sätt igång att knåda den på alla möjliga nivåer. Produktutveckling, knåda. Du fick ju, satt ju Charlotte i gruppen och pratade om vad har vi när det gäller produkter. Hur upplevde du det samtalet med seminariedeltagarna? Finns det en medvetenhet? Mm. Jag tror mycket av det Håkan säger gäller också produkterna. Att man lyfter upp ett antal produkter. De här saknar vi, fast man behöver också fördjupa kunskapen och beskrivningen av dem. Då. Och det är det som är lite tanken. Jag tänker så när det gäller det här med certifiering, att det är ju liksom så här top of the line. En del produkter kanske kommer att gå hela vägen till certifiering, men det intressanta är ju arbetssättet och att man börjar liksom knåda. Man börjar titta på sin historia, man börjar titta på vad är det som särskiljer vår produkt från andra liknande produkter. Vilka är det som producerar de här produkterna? Att man specificerar liksom sin produkt och börjar kunna berätta historien om produkten. Och det behovet finns definitivt på produktsidan också. Och göra de här sakerna och jobba vidare med det. Sen tycker jag det är spännande också att dyka upp en del kring, alltså, vi har ju satt den här gränsen, när vi har plockat fram certifierbara produkter så har vi ju gått och tittat på de här 30-årskravet när vi ska ner till den här lilla listan. Men det intressanta är ju mycket av de här lite nyare produkterna, alltså de potentiella produkterna. Ett sånt som dyker upp här var ju grönkålsknäckebröd då. Som hade funnits 10-15 år i produktion. Som ju har en spännande koppling som man skulle kunna börja jobba med. Och då är det ju likadant där, det är ju arbetssättet. Det var någon som sa här i församlingen, man borde bli bättre på att berätta om sin produkt och marknadsföra den. Och göra kopplingarna då till hur man producerar det, grönkålen i det här fallet och dess koppling liksom till Halland. Och ladda sin produkt med den regionala kopplingen. Och sen kanske man på köpet skulle kunna bli certifierbar någon gång i framtiden. Men det är ju kanske inte liksom själva huvudsyftet. Utan det viktiga är att börja
ja, som ni säger, knåda och vända och vrida och fatta beslut och jobba tillsammans. Och bredda kanske både konsumentunderlaget och antalet producenter och så. Det kanske är så, har man, gör man den knådningen och har skapat den stolthet och medvetenhet i produkten, då är det inte något större problem att, om man så vill, certifiera den. För då har man den historien så levande och man har alla parametrarna klart för sig, vad som gäller. Precis. Ja, det, jag tycker det var lite kul att grönkålen kom upp. Ändå i lite slutet där som något, ja, det har vi ju. men alltså, det tycker jag är en sån här, när man väl börjar säga att den är så själv, det är inte så när man pratar om det här, du pratar om vardagsmaten, att det här, de här smakerna är som självklara runt omkring oss, den glömmer vi ofta och hylla och göra någonting med. Jag tänker smakerna, nu när du bara titta och pratade om med dina grupper om smaker. Hur upplever du det samtalet? Ja, men det är ju ett svårt samtal, för att kunna placera unika smaker för en region. Det är ju mångfacetterat, det finns skillnader i regioner, och att kunna komma överens om någon specifik smak, det är en del av det här tolkningen av ens egna matkultur egentligen. Men det vi gjorde då, det var att vi skrev upp först då vilka produkter som är starka i regionen. Att ha en stark potatisodling, även pepparrot och grönkål kom upp också. Och sen kunna se, kan vi göra några kopplingar mellan de här produkterna och regionen och vad vi marknadsför nästan då för smaker. Och vi kom in på det här med hälsa, att Halland har en väldigt bra ålder, de lever länge. Och sen även beska, och då tänkte vi hälsosamt, beska, men det finns ju fördelar däremellan, och när det kommer till nyttoväxter som kan vara väldigt beska, så det skulle kunna vara en del. Men utifrån en sensorisk vinkel så är det ju intressant att först och främst kunna se vilka smaker och dofter som finns i produkten och vad som gör dem unika gentemot andra. Men sen i ett ytterligare skede att sätta en kulturell touch på det hela. Vad associerar vi de här smakerna med? Vad vill vi kommunicera? Och då tänker jag att det bör bli en gastronomisk identitetsbyggande när man är på den vägen, att man associerar orden, alltså smakbeskrivningar, till någonting, till mer värdeladdande ord. Och det är även möjligheten så att få dels kommunicera till dem som ska köpa produkten med köksmästare, men även att kunna få mer nischade produkter. Att ja, men den här har de egenskaperna, de kan vi applicera vid de här tillfällena. Och det tänker jag, det bygger på någon slags kunskapsbyggande egentligen. Att man för in mer kunskap både i lantbruket och i förädling och i köken. Och att man har ett gemensamt språk, en plattform där man kan kommunicera de här sakerna. Men att man hela tiden tänker på att ha någon slags tolkningsfrihet. Att det är, som jag vill säga i alla fall, producenten själv som ska kunna få ge uttryck istället för att det är någon som sätter stämpel. Men med det sagt så är det även en kombination mellan de olika sätten. Men att man är medveten om det, att kunna ha det här tolkningsutrymmet så att man själv kan göra sin produkt och hur man kommunicerar den. Det som när jag lyssnar på er och vi jag tänker tillbaka på den här dagen, så ett ord som ni har sagt redan här med knådning, alltså bearbetning. Information, brukar man säga, information gånger bearbetning blir kunskap. Och det är alltså kunskapen att börja rota i sin egen identitet eller sin eget förflutet, sin egen omgivning. Det känns som att är det som är budskapet till Halland? Eller vad ska, om ni vill göra ett medskick som avslutning för det här lilla samtalet, vad skulle ni vilja, Charlotte, vad skulle du vilja säga nu till handlarna som ett litet gott råd som avslutning? Vi ska vara så förmätna som vi skickar. Våga uttala något sånt. Ja, men jag tror att det var en sak som vi pratade om i en av våra grupper. Och då är det väl det där att våga ta produkterna och göra dem till era. Alltså, om ni säger att grönkål är eran produkt, så ta grönkålen och tala om varför eran grönkål är bättre. Och varför den riktiga grönkålen bara produceras i Halland och ingen annanstans. Alltså, först till kvarn liksom. Man har facit själv på något sätt. Och nyttja den möjligheten. Ta för er. Ja.
Då fortsätter jag med att samarbeta, att kommunicera, få idéer av varandra, se på bra exempel och undra hur kan jag utveckla min produkt. Men alltid ha den här kopplingen till de som ska använda produkten. Sen vad efterfrågas på marknaden idag? Kan jag, har jag någonting unikt som jag kan förmedla till dem? Få en omvärldsanalys också. Så. Samarbete och omvärldsanalys tar ett ord skulle jag säga. Mm. Ja, det var väl som någon sa här från Halland själv att man efterlyste så att säga lite mer världsstad. Och det där var nog ganska viktigt, för jag tycker att man känns som att man har blivit väldigt bra på det här liksom nätverket, samla sig, prata över tidigare gränser mellan producenter och kockar och primärproducenter. Men det är dags att ta nästa steg, va, och göra det här med profilering, strategi och planer som går hela vägen ner till genomförandet av aktiviteter. Och det tror jag att det där är vi nu. Inte bara i Halland utan också på andra ställen där vi faktiskt skulle kunna göra detta. Så det är så att säga bara att göra det. men då ska det knådas och det ska konceptualiseras, profileras, men på ett sätt som lämnar utrymme för en massa kreativitet också på slutet. Så att man inte låser in, utan tvärtom man har en ram som får alla att blomma. Det får bli vårt slutord, alltså att vi ska ta för oss, vi ska samarbeta och vi ska låta alla blomma. Så tack från Halmstad för den här gången.